Hallå där! Välkommen till en uppdatering då utav S&P 500. Och är väl lika bra vi hoppar rätt in i grafen här och tittar på läget här då. Vi har ju fått se all time high senaste tiden på S&P 500 och senaste toppnoteringen är ju då 5048 den 12 februari. Och det var ju i måndags det, så att där gick det i topp och reaktionsdatumerna hade vi ju sedan tidigare. 13 oktober, 13 mars och det gör ju att vi är på alerten 12, 13, 14 eller uttryckt på ett annat sätt då. 13 i varje månad plus minus en dag. Det betyder inte att det måste ske en reaktion, men när det då sker så kan vi bara check on that, kan vi bara klicka av och så ser vi vad som händer. En tvekan, det vi ser också som är väldigt tydligt, det är ju den stigande trenden. Högre bottnar, högre toppar och det betyder just det, stigande trend. Glidande medeltalskurvan MA 200 tycker jag är oerhört viktig för den visar ju på ett mycket enkelt sätt trenden. Fallande trend planar ut, går över i stigande och de här trenderna bryts inte i första hand, första taget. Just för att det handlar om 200 börsdagar då, så blir den ju tung, den blir viktig. Och när avståndet ner till den kurvan blir för stort, ja då ligger en reaktion i marknaden, sidledes eller en paus eller hur man nu vill se det, ligger där som en mycket logisk reaktion. Det har gått för fort helt enkelt och många tar hem vinster och köparna vill inte gå in i marknaden för de vill vänta ner lägre kurser och så får vi en paus. Med det sagt så räknar jag då med att det här tickar på uppåt även om det går ut i sidledes en tid eller med lätt dragning neråt. Och vad det handlar om det är ju kommande månadsskifte då vi har ju den 19 nu på måndag och sen då lägger vi på 7 dagar, alltså en vecka, så har vi ju då 26 februari då nästa måndag och här kommer det bli intressant då i samband med det månadsskiftet där normalt sett svänger en del. Vi ser ju här 27 juli strax innan det månadsskiftet, 27 oktober, här har vi 2 februari och 4 januari. Då 2022 där vi hade all time high vid den tidpunkten och det gällde ju ända till första dagarna eller första veckan in i januari i år då. När vi då fick en tvekan inför eller när det all time high vid den tidpunkten skulle testas. Ganska logiskt, antingen då går upp och gör ett nytt all time high och så ligger det och slår på ovansidan eller som i det här fallet, det tvekar precis när det närmar sig all time high. Och det är ganska vanligt när man har den här kraftiga uppgången först och blir tvekan på undersidan. Oftast, inte alltid. Och det är det som är så underbart med det här. Det finns inte en 100-procentig sanning i det hela utan det är ju hela tiden att man då får vara flexibel och följa med i flödet. Och det är det som är så härligt med börsen. Det finns ingen sanning och det vet man ju från början, så därför måste man ju vara flexibel, det är ganska enkelt. Till skillnad mot vad vi lärde oss en gång i tiden då på i utbildningen upp till gymnasiet och även de som har fortsatt har ju då fått lära sig att man ska veta så här är det. Och det fina med börsen är att det slipper man. Så man kan då vara flexibel och följa med i vågor, glida medeltal och som vi nu ska titta på stokastik. Det är då hjälpmedel som det handlar om. Och den där är inte så mycket mer att säga om att vi fick en tillfällig rekyl strax efter eller i samband med årsskiftet och så tillbaka upp igen och så på veckobasis. Det är ju det som är intressant nu när vi har haft en sån här kraftig rörelse uppåt. Och ni kommer väl ihåg, ni som var med då i höstas, hur vi då använde oss av stokastik på vecka som sa att det här är ju oerhört starkt positivt. Och normalt sett så kan vi då förvänta oss 2 till 3 veckor och sen får vi se då vad som händer. Och nu har det ju då gått de här 3 månader till och med. Och då var vi ju inne här i senare delen av
till andra halvan av januari. Och vi ser ju vad som har hänt. Stochastic ligger kvar här uppe. Det är positivt. Trenden är positiv. Och vad heter det? Moving average då är också stigande. Så att det är lugnt att kunna ha en positiv syn på det hela. Men det innebär ju som alltid att det kommer tillfälliga reaktioner då. Och på månadsbasis så hade vi stokastik tvekare då efter sommartoppen då 27 juli och så tvekade det här. Men vi hade ju då efter 27 oktober så hade vi ju veckostokastik till vår hjälp. Och då skulle den veckostokastik då verka ut som vi sa då, 2 till 3 månader. Under tiden fick det här röra sig som det ville och så hämtade igen så att säga den här svagheten som man kan ana se här. Och sen när vi kom när stokastik på vecka då hade gjort sina minst två månader. Ja, då var det här tillbaka på höga nivåer så att då var den oro som en del kanske hade känt här, då var den över. Helt enkelt. Och det vi har då att titta på lite framöver här då, om man hyfsar till grafen lite grann här, så är ju det gamla all time high då 4 januari 2022. Så sa vi ju då för ungefär ett år sedan att 13 månader är ju en viktig avstämningspunkt. Och det var här då. Vi hade fredagen den 3 februari och så att det var frågan om blir det torsdag eller fredag och då fick vi beskedet att det var torsdagen den andra. Och nu har vi då 13 månader till, antingen vi går därifrån eller om vi börjar från 4 januari. Det är en smaksak, men det är ju enklast det att utgå från samma startpunkt tycker jag. Så det är bara att lägga på 2 år och 2 månader, ja, då är vi inne i 4 januari och det är därför jag tycker det ska bli så spännande här nu när vi går in mot ett nytt månadsskifte här. Jag brukar ju också säga det att 26 månader eller med en liten differens, så jag brukar räkna 25,8 till 26 månader och 0,2 månader skiljer det. Och det som vi alla vet är ju 6 dagar, så det är ju ganska enkelt. Jag brukar räkna 26 månader så drar jag bort 6 dagar när det börjar komma närmare. Och drar vi bort 6 dagar på 4 mars, ja, då är vi de sista dagarna i februari. Så det är det jag då tycker blir väldigt intressant här då. Och det där sa vi ju nyss att det var en måndag den 12 februari. Lägger vi på 14 dagar så får vi då en måndag den 26. Så det blir den veckan som blir riktigt kul. Och dagarna därefter förstås då. Så att jag sitter och letar i tankebanorna med vad de är. Jag ville förmedla, ja det är möjligtvis vågrörelserna eller vågberäkningarna här. Och ser vi från 27 oktober så är det, ja jag ska inte säga så är det i vågtolkningen, utan jag skulle snarare se det som att ja, det här kanske vi får ihop till 5 vågor upp där och så en paus här och så startar det på nytt där. Jag tror det är 17 januari. Och vad är då det här? Ja, det tror jag säkert finns många som säger så är det, men jag säger det spelar inte så stor roll just nu. Utan det viktigaste är ju att vi kan ju räkna på tiden och tiden är alltid viktigast. Så att, och när tiden är på plats som jag brukar kalla det, så kan vi ju titta på vågorna i det läget. Då. Så att det är än en gång, det handlar om en flexibilitet och det är underbara att det inte är 100% utan man måste vara eller simulera det hela tiden. Så att lär man sig vågteorin, självklart så måste man ju utgå från ett visst mönster. Men har man jobbat med Elliots vågteori ett tag så ser man flera alternativ hela tiden. Och det är ju det jag tycker är det intressanta. Och stimulerande framför allt. Ja, med det så ser vi fram emot en uppdatering av OMX-index imorgon då. Och det ska bli riktigt spännande att titta på det, för det är ju riktigt många intressanta saker på gång, framförallt ju enskilda aktier som har fallit en hel del, gav intressanta signaler i förra veckan då. Då syftade jag på den 14, det var ju många aktier som bytte riktning. Men det är en helt annan sak just nu, så att tack för att du visat intresse och så hörs och ses vi framöver. Hej då!